Idag så kommer en meditation som är för dig som har ångest, oro, är rädd i största allmänhet. Kanske fattar beslut som är rädslobaserade eller orosbaserade för att man kanske inte vågar riktigt. Då är den här meditationen för dig. I yogan så säger man att meditationer och andningsövningar hjälper till att styra sinnet. Så istället för att leva med ångest eller oro så går det att hitta fantastiska tekniker som hjälper dig att hitta ett lugn och hitta mer en koppling liksom inåt. Att hitta den där inre kompassen, att lyssna till den inre rösten istället, som egentligen handlar om att lyssna till vår själ. Så i dagens meditation så ska vi göra en fantastisk andningsmeditation som hjälper dig med det här. Så sätt dig bekvämt. Lätt meditationsställning på golvet, på en kudde eller på en stol, det som känns bäst för dig. Så ska vi sätta igång. Så innan vi börjar så bara slut dina ögon och landa lite i kroppen. Känn att du sträcker upp ryggen så att du får in andetaget. När vi har den här raka hållningen så är det lättare att få in andetaget. Vi ska göra en meditation som är i olika segment. Så vi kommer att andas in under 6 sekunder. Så när vi har andats in de här 6 sekunderna, där har vi andats in helt och hållet. Så det är inte så att du andas in och sen så har du massor med utrymme kvar när vi har räknat till 6, utan du följer 6 sekunder och när 6 sekunder har gått så har du andats in helt. Sen håller du andan under 6 sekunder, sen andas du ut under 9 sekunder och det är samma sak där, när 9 sekunder är kvar, då har du andats ut helt. Och sen håller du andan ute under 3 sekunder, så det är 6, 6, 9, 3. Och känns det lite sådär ovant eller att det är svårt i början, då kan du börja med lite färre sekunder på varje del. Och så ökar du upp det allt eftersom du känner att det funkar. Så slut dina ögon, händerna på dina knän, pekfingerspets mot tumspets. Och de 2 första vänderna, de kommer jag hjälpa till med att räkna de här sekunderna. Så du bara följer med så gott det går. Sen kommer jag släppa det och då kommer du att få räkna själv i huvudet. Vi kommer göra det under 3 minuter eller någonting sånt där, så att det är en bra start. Och sen kan du göra det här regelbundet själv hemma sen. Så vi börjar med att vi andas ut. Helt och hållet. Andas in. 1, 2, 3, 4, 5. 6 och håll, 2, 3, 4, 5, 6 och andas ut, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 och håll andan ute, 2 och 3 andas in, 1, 2, 3, 4, 5, 6 och håll, 2, 3, 4, 5, 6 andas ut, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 håll andan ute, 2 och 3 och börja om från början, räkna huvudet, ögonen slutna, fokus är i tredje ögat, punkten mitt emellan ögonbrynen.
Och så avslutar du den sista delen sen, som är 3 sekunder att hålla andan ute. Och när du är klar med det så bara sitter du en liten stund i stillhet, känner efter hur det känns. Känner sittbenen i kontakt med underlaget och känner tyngden neråt mot underlaget. Känner luftströmmen som flödar in och ut genom dina näsborrar. Så andas vi in och andas ut. Så är du varmt välkommen tillbaka till rummet om du vill. Du får jättegärna dela med dig i kommentarerna hur den här meditationen kändes. Om du har några frågor eller reflektioner på något sätt, så vill jag jättegärna höra av dig. Och är du intresserad av just det här med att leva mer från hjärtat och öka ditt mod och bli kvitt dina rädslor, så har jag en gratiskurs just nu som du kan skriva upp dig på. Det är en minikurs i 3 delar där du får superbra tips på vad du kan göra för att leva mer från hjärtat istället för från dina rädslor. Så jag hoppas att vi ses på den. Du bara fyller i ditt förnamn och din e-mailadress så får du den första videon i din inbox. Så hoppas att vi ses på den, och glöm inte att prenumerera på den här YouTube-kanalen så att du inte missar mina yogatips som kommer ungefär sådär varannan vecka. Ha det fint, ta hand om dig, så ses vi snart igen.